när Sylvia vaknar i den här bilen. I början vet man inte ens att det är en bil, utan hon tittar ut genom fönstret och ser de vackra björkarna. Hon kliver ut, hon sträcker på sig, hon tittar på vitsipporna och hon vänder ansiktet upp mot solen och gör lite morgongymnastik. Och man kan mer eller mindre tro att den här kvinnan lever ett behagligt liv i sin lilla stuga. Sen promenerar hon över parkeringen till IKEA och tar del av alla dess faciliteter och äter upp en kvarlämnad kotlettrad till lunch och så vidare. Men det vi inte vet, det är vem hon tidigare har varit. Varför hon har hamnat i den här situationen. Vi får små pusselbitar. Och så småningom så börjar vi förstå, komma närmare och närmare vad som egentligen har hänt. Sylvia är lite grann en produkt av det moderna samhället som talar om för oss vad som är viktigt, nämligen att ha pengar och status, alltså vara etablerad på olika sätt. Det är hennes drivkraft att upprätthålla fasaden, tror jag egentligen handlar om alla våra längtan efter att vara del av en gemenskap, att inte hamna utanför, att inte bli betraktad som udda eller annorlunda. Jag fick ju också idén från en film som handlade om kvinnor som levde precis på det här sättet i USA i sina bilar, och när de klev ut från bilen så såg de ut som att de var väldigt uppsminkade och väldigt tjusiga och snottiga. Och då kommer jag att tänka på att vårt samhälle har ju mer och mer närmat sig det amerikanska. Så att någonstans så varje är det också en Sverigeskildring. Individen får ta sitt eget ansvar. Precis. Ja, för att det är liksom, allting monteras ju ner, psykvården monteras ner, de sociala skyddsnäten överhuvudtaget. Så att jag tror att vi kommer se fler kvinnor som lever i bilar i framtiden. Den här gången så har jag skrivit på ett helt nytt sätt som jag inte har gjort förut. Och det är att jag har börjat med, precis som du pratade om, den här situationen, den här kvinnan i bilen. Och så jag har sökt mig fram med den, så jag har skrivit. Vad är det som har egentligen hänt den här kvinnan? Jag hade inte bestämt det tidigare. Förut har jag alltid jobbat utifrån ett synopsis. Det här är min berättelse. Och hela tiden vetat vart jag är på väg. Vart jag skulle på något sätt. Och nu vill jag utmana mig själv och jobba på ett helt annat sätt. Så att jag skrev alldeles för många ord. Så det var först i efterhand jag kunde se, vad är det som är den röda tråden? Vad är det som är det viktiga i historien? Det vet man först när man har skrivit alla tecken. Så det var därför jag arbetade ganska länge med den. För att jag redigerade så mycket efterhand. För att bara behålla det som var det intressanta och det viktiga för att kunna berätta historien. Och inte fördjupa mig allt för mycket i massa bikaraktärer som man egentligen inte bryr sig så mycket om. För mig är det oerhört viktigt att även om man vill berätta om tunga, allvarliga ämnen, och om det är, att det egentligen finns en svärta i boken, så är det väldigt viktigt för mig att den är underhållande att läsa och att det finns partier som är direkt roliga. Liksom. Så att någonstans så försöker jag försöker förädla konsten att berätta, som jag inte vet om jag har närmat mig riktigt än, men att berätta engagerat och en historia som vill säga någonting, men samtidigt då gör det på ett underhållande sätt. Och jag har bara kommit en bit på vägen, men det är oerhört viktigt för mig.